Ja. Kann ich fragen, eller... Nee, du kannst braten. Ja. Ja. Nummer 1, das ist Öga. Nummer 2, ein Nase. Nummer 3, ein Mund. Nummer 4, ein Kind. Jätti bra. Jag har berättat om hur vi kan studera och det program blir bättre. Ja. Vi har ett timme och halv. Hur är det om vi har timme? Vi gör en fråga och vi diskutera om någon. Ja, det är bra för att vi blir bättre för det. Det är jättebra idé, ja. Vi har timmar. Har timmar för att diskutera. Du menar? Om man vill att utveckla sig med språket kan öva varje dag och läsa romaner eller tidningar. Alltså man kan inte utveckla sig ensam och så behöver hjälp från volontär eller kompisar. Vad känner du? That's a word, that's a word.